Skriver egna melodier. Tränar, övar. Åh, fan. Stämningar i rum där man sitter och sådär, miljöer, olika miljöer, det kan det ju vara. Och sen så, ja, det finns mycket som kan inspirera. Sena nätter brukar mycket inspiration. Klassisk musik är ju ganska fascinerande faktiskt. Jag kan köra ett litet smakprov här. Bach, Johann Sebastian Bach, det är ett stycke man skriver. Ganska, vad ska man säga, vackert stycke. Det är kul om man kunde komma någonstans och liksom spela för en större publik och så. Det kunde vara roligt, men det är ju inte säkert att det går. Ja, jag körde en gång på en rockfestival och det gjorde jag ju. Då var det väl några tusen. Då hade jag ett band som körde rocktävling om slag. Man får ta det som det kommer, men det är... Jag tror att... jag vet inte vad jag tror. Nej, men... Kommer musiken... Blir musiken någonting utöver... Att man blir en sån här lokalkändis. Då... får man ju finna sig i det liksom och försöka... Ja... Ta det när det kommer. Det är svårt att säga nu hur kommer att... bli, va? Och kännas. Mm. Ja, en dröm är väl att kunna nå ut med musiken till en större publik då. Mm. Som jag kanske har sagt, att kunna förmedla
sig själv liksom till andra, det är ju faktiskt ganska, det är ju en kick att kunna göra det. Från piano till gitarr och däremellan munspel, ja, tamburin, olika flöjter, ja, men det är väl det egentligen då. Så är det.